Det här är Daniel Oliva Andersson, 26 år från Göteborg, tidigare projektledare. Han ska springa Lidingöloppet som sista del i en svensk klassiker. På fritiden tar han även selfies. Nästa person är Finn Gross, 18 år från Larvik, Norge. Han är ett Bayern München-fan som gillar att dricka öl. Han gillar också att gå på festival, dansa och käka hamburgare. Sen kommer Julia Rabe, 24 år från Huddinge. Här är en lista på saker Julia gillar. Kaffe. The Beatles. Att åka båt. Alpackor. Wes Anderson. Att resa. Och färgen rosa. Sen kommer Maria Östling, 26 år gammal, adopterad från Brasilien och uppvuxen på Stora Essingen. Bor med hund, katt och flickvän. Har tidigare arbetat med tv-produktion och extra i en sexleksaksbutik. Sist ut, Olof Berglund, 29 år gammal från Stockholm. Olof snusar, läser och skriver. Så, vad gör du om 10 år? Oj, då bor jag tillfälligt i Los Angeles under ett filmprojekt. Om 10 år så jobbar jag med film och har förmodligen en familj. Vad hade du arbetat med om du levt på 1800-talet? Jag hade väl haft ett spiseri och lagat god mat. Vilken egenskap skulle du vilja ha? Att aldrig behöva sova. Jag hatar att vara trött. Läsa tanke för det där är lite creepy och kul samtidigt. Vad skulle du vilja jobba med inom film? Jag vill främst skriva manus och sen gå över till att regissera framöver. Jag vill nog göra drama, fast med väldigt mycket humor och kärlek. Vad gör du om 10 år? Om 10 år så driver jag min egen burgershop i Larvik, Norge. Om 10 år så bor jag i Kanada och på ett eller annat sätt jobbar med film. Vad hade du arbetat med om du levt på 1800-talet? Om jag hade levt på 1800-talet så hade jag förmodligen klätt ut mig till man och jobbat som teaterregissör. Plåtslagare, kanske? Vad skulle du vilja jobba med inom film? Inom film så vill jag jobba gärna med regi och foto. Fota ett verklighetsbaserat livsdrama. En film som jag lagar reklamfilmer för McDonalds. Vem skulle spela huvudrollen i en film du skrivit? Jag skulle vilja ha Stina Ekblad i ett lite tyngre drama eller någonting komiskt. Och sen om det var något mer actionfyllt så skulle jag vilja ha med Tom Hardy. Hur länge har du tagit selfies? Ja, det är nog 3832 dagar. Hur kommer det sig att du flyttar från Norge till Sverige? För jag älskar svenskar. Har du något drömresemål? Jag skulle hemskt gärna vilja bila coast to coast i USA. Det är coolt. Vad är det roligaste du gjort inom tv-produktion? Det roligaste som jag har jobbat med inom tv-produktion måste ha varit när jag gjorde en egen programidé som heter Flator. Åker du skidor eller? Nej, jag åker snowboard. Skriver du mycket? Nej. Har du lyst på en burger? Nej, jag åt precis. Har du något drömresmål? Nej, inte än. Vem är du då? Jag. Ja, du. Jag heter Daniel Wiberg, jag är 22 år gammal, kommer från Uppsala. Jag gillar att träna, skata, laga mat. Favoritmaten och thai-mat, nej vänta. Jag föredrar nog pai. Gillar att spela Battlefront och FIFA. Min stora dröm är nog att bli filmfotograf. Det var nog allt.